71. 71. 71. Nešto htjeti. Vilja något. Vilja något. Što želite? Vad vill ni? Vad vill ni? Hoćete li igrati nogomet? Vill ni spela fotboll? Vill ni spela fotboll? Hoćete li posjetiti prijatelje? Vill ni besöka vänner? Vill ni besöka vänner? Htjeti. Vilja. Vilja. Ne želim zakasniti. Jag vill inte komma för sent. Jag vill inte komma för sent. Ne želim ići tamo. Jag vill inte gå dit. Jag vill inte gå dit. Hoću ići kući. Jag vill gå hem. Jag vill gå hem. Hoću ostati kod kuće. Jag vill stanna hemma. Jag vill stanna hemma. Hoću biti sam, sama. Jag vill vara ensam. Jag vill vara ensam. Hoćeš li ovdje ostati? Vill du stanna här? Vill du stanna här? Hoćeš li ovdje jesti? Vill du äta här? Vill du äta här? Hoćeš li ovdje spavati? Vill du sova här? Vill du sova här? Hoćete li sutra otputovati? Ska ni åka iväg imorgon? Ska ni åka iväg imorgon? Hoćete li ostati do sutra? Vill ni stanna till imorgon? Vill ni stanna till imorgon? Hoćete li račun platiti tek sutra? Vill ni betala räkningen först imorgon? Vill ni betala räkningen först imorgon? Hoćete li u disco? Vill ni gå på diskotek? Vill ni gå på diskotek? Hoćete li u kino? Vill ni gå på bio? Vill ni gå på bio? Hoćete li u kafić? Vill ni gå på kafé? Vill ni gå på kafé?